Tjena som Master Trios och välkommen tillbaka till våran grymma survival-serie. Så idag hade jag tänkt att vi ska börja bygga på uppdragsrummet. Så om ni inte vad uppdragsrummet är så har jag sagt det i de förra två avsnitten. Men jag har inte riktigt kallat det för någonting. Men jag kom på någonting bara uppdragsrummet ifall ni har något bättre namn. Så kommentera det om som ni snälla gulliga. Så ja, ni kanske också tänker det ifall ni är coola. Så vi ska bygga ett litet... jag funderar, vi ska nog ha det i en liten källare i vårat hus. Så ifall man går bakom de här trapporna så ska man kunna gå ner en till våning. Och ja, helt enkelt där nere så kommer det vara, ifall ni inte har kollat på min andra avsnitt, så kommer det vara skyltar med kommentarer som ni har skrivit med idéer till serien vad jag ska göra. Och i varje avsnitt kommer jag då lägga till en skylt där nere som ni har liksom kommenterat. Så ja, det är lite själva grejen med uppdragsrummet. Ni får försöka komma på ett bättre namn, för jag är inte riktigt nöjd med det. Nu är jag fast här. Fortanslab. Wow. Jag är fast. Mistök. Vi behöver göra lite fler stairs. Okej, det här var inte en bra idé att sätta trapporna. Wow. Vi får lösa det. Jag vill ha en stegen istället, det blir smart. Vi gör lite stickies. Wow. Okej, vi har 6 stegar. Jag antar att det kommer räcka. Okej. Så. Och så ska vi bara gräva ut lite här. Ja, lite och lite. Vi kommer gräva ut ganska mycket. Vi måste också ha plankorna där. För det ser jättedåligt ut just nu. Så här, och här nu behöver vi ha torches också. Gud vad jag är smart, jag kommer ihåg allting. Vi har ingen kol, vi får ta kol härifrån. För vi ska helt enkelt... och jag har dessutom en skylt förberedd som jag ska lägga i här. Det kommer ni se när rummet är klart, såklart. Klart, såklart. Alltså ni vet, Terrios är ju bra på att rimma. Det finns ingen som är bättre än mig i världen på att rimma. Ifall ni tror att ni kan rimma bättre så utmanar ni er till en rapper. Ni kommer förlora. Okej. Okay. Så rummet kommer vara lite större. Så det här rummet kommer vara mest gjort av trä, och sen i mitten kommer vi ha liksom typ en vägg med skyltar på. Och så kommer jag sätta en torch under skylten när jag har klarat av missionen. Så ja, de flesta av er borde veta det ifall ni är äkta subscribers. Vi måste ju ha lite snyggt där nere också, lite arkitektur, lite terrishektur. Som ni vet är jag proffs på att bygga. Ingen fråga om saken. Och så igen. Sådär. Så. Och sen. Okej, nu är jag lite halvt förvirrad här. Okej, vi täcker igen det här. För det där. För det är dirt ovanför. Och vi kan inte sätta träd där, för då kommer det komma upp på marken. Det är inte stekt. Vi får lösa det. Wow. Ni kan heller inte sätta ut block lika bra som jag. Okej, det här blir bra. Det här blir riktigt bra. Har vi någon pickaxe? Nej. Den här stenen förstör allting. Jag har också klippt mig, men det ser man säkert inte på kameran. Det ser man i verkligheten. Jag är lite halvnöjd sådär. Jävla helikopter. Tyst! Ja, vi hör över musik. Jag tror inte ni hör den ändå, men... Jag flög förbi en helikopter. Ja. Hmm.
Så ja. Vi kommer då ha en liten vägg här. Antar jag. Jajamän. Jag gör det mensan. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga just nu annat än annat än att jag vet inte. Men ni ser outfit jag hade i förra avsnittet. Det kommer tyvärr inte vara med i alla kommande Sweaker-avsnitt upp till avsnitt 7. För alla de avsnitten är pre-recordade. För jag är så duktig på att spela in mycket. Jag spelade in i en och en halv timme utan paus. Det är också därför jag inte har något intro. Eller jag säger outro eller någonting. Alltså jag inte säger typ känns som att det är oss. Det är svårt att prata. Jag. Vi går. Vi kommer också ha flera liksom rum. Ifall vi liksom klarar av allting. Vilket jag tror att vi kommer göra. Ja, alltså vi kommer ju såklart göra det, men inte så fort kanske. Spade. Jag hittade ut min axe. Jag borde inte vara en let's player. Jag kan inte ens Minecraft. Whatever. Man behöver inte kunna Minecraft för att vara en let's player. Vi har nog inte tillräckligt med trä. För varför skulle vi ha det liksom? Varför skulle man vara snäll mot Terios någon gång? Nej, den där, jag behöver trä. Så den där får inte fastna där bak. Okej, men ni förstår grejen. Här bak tänker jag vi kan ha typ cobblestone längst ner. För vi är... Och sen... Wow, vad hände nu med min... Okej, det är en stor fyrkant istället för en... Wow. Varför då? Okej, vi får använda slabs. Så här gör fattiga människor. Vi har ändå ingen användning av slabsen. Och nu är det dags att sätta torches. Torches. Sådär. Och här får skyltarna vara för... ja, jag ångrade mig helt enkelt. Ja, det är natt. Vi sover. Och nu undrar vad det där är förresten. Så är det en uppblåsbar säng. Som... Ja. Min kompis ska komma och sova över här. Och behöver en säng, kanske. Det är inte så konstigt. Någon av er sa också att jag skulle plantera oak saplings här. Så jag inte behöver gå så långt. Vilket är så väldigt smart. Men det kommer jag inte lägga in i vårat uppdragsrum. För att det är inte riktigt någonting så här, som tar lång tid. Det ska gärna vara ett svår uppgift. Som jag kommer behöva liksom kämpa för. Jag bara sätter lite random träd lite här och där. Vi kan göra bone meal av det ben vi har. Här har vi tre ben. Här har vi tre ben. Oh ja. Vi kan bone meala det trädet. Vi kan bone meala det trädet. Nej. Här fick jag ett träd. Jag vet inte om man kan plantera dem så här nära egentligen, men vi gör det ändå. Det här är kanske inte så smart. Det kanske kommer i kontakt med huset. Ja. Något jäkligt med logs. Så där. Och nu ska vi göra skyltar.
och sätta ut vår första skylt. Okej. Den första skylten ska det stå "Tämj en kanin" av Sidias. Så, det är första skylten i våra uppdragsrum. Så när den här är klar då, bara för att göra lite mer tydligt, så sätter jag en torch under. Och när alla är klara här så bygger vi ett nytt rum. Så ja, tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Ifall ni vill vara med här så skriv en kommentar med någonting jag ska göra så kommer ni komma med här. Så ja, tack så mycket för att ni kollade. Jag hoppas att ni gillar den här videon. Ifall ni gjorde det, glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så får ni ha det så bra, så ses vi i nästa video. Och hej då!